Icke konstant acceleration, exempel a lika med minus kv. Kubor. En partikel rör sig med hastighet v 0 vid t lika med noll då vi sätter läget till 0. Partikeln utsätts för deceleration, alltså negativ acceleration. Det är lite förlegat ord, vi kan lika väl kalla det en acceleration. Hur som helst är k konstant. När man skriver uttryckligt tecken så här så tänker man så ofta att k i sig är positivt. Bestäm hastighet och läge som funktion av tiden. Och då kommer en del studenter dragandes med den här formen. Om du tittar i fysisk så står den här under konstant acceleration. Och Det är fel, fel, fel. Är du inte med på varför så läs i boken och titta på videorna. Vi går från vår definition. Det här är definitivt sant. Acceleration är definierad som ändring i hastighet med avseende på tiden. Men vi kommer att måste integrera. Så vi gör en omorganisation. Så tips om det här är Hibbler. Det finns ett lösexempel som är väldigt likt det här. Syftet här var att eftersom A är givet som funktion av V så vill vi ta A till sidan där V är på. Då skriver man bevis så här och så stoppar man in det. Och nu ser vi att vi kan utföra en integral. Den här integralen är lätt men den här tycker många är lite svårare. Vi ser att med avseende på v är ju k konstant så vi kan flytta ut minus -k. Så Vi behöver tydligen integrera potensen v upphöjt till minus -3 och det bör du kunna. Om inte annars slå upp det. När man integrerar så ökar potensen i ett steg. Man får ner något sånt här för att när du deriverar det här då får du det här ner och tar ut det här så att du får tillbaka det. Integral är motsatsen till derivata. Så Nu använder vi det här. Så jag har flyttat ut konstanten och den här integralen. Vi kan skriva om det så, så blir det tydligare hur det relaterar till det här. Så Minus 3 blir minus två, för vi plussar det på 1. Och Det som står där ska vara det som står där. Jag brukar själv försöka vara noggrann med det här och skriva precis så här, för det är lätt att tappa bort minustecknet. Så De här minustecknen tar ut varandra. Vi får ett genom 2 k. Övre gränsen ger 1 genom v kvadrat. Och undergränsen ger 1 genom v noll kvadrat. Och det är lätt hänt att glömma bort det här men det är jätteviktigt. Så Ett sätt att göra en snabb rimlighetsanalys redan nu är att sätta t lika med 0. Då ska ju v vara lika med v 0 kvadrat. Så hade vi inte haft den här termen där så hade det blivit fel. Vi hade inte uppfyllt villkoret som var tvunget. Efter den här lilla rimlighetsanalysen vill vi också lösa ut. Så vi börjar med att gånger upp 2k. Vi flyttar över v 0 kvadrat till andra sidan. Vi inverterar bägge sidorna. Och sen kan man, om man vill, kan man förlänga med v 0 kvadrat. Det här är frivilligt, man kan jobba med den här också. Om man förlänger som jag gör här, så tar vi roten ur. måste man hålla reda på minustecknet här på något sätt. För det här kan ju vara ett negativt tal till att börja med. Medan hade jag tar roten ur det här, så ser vi att då dyker inte frågan upp om det här är negativt eller inte. Så det här plus minus betyder inte riktigt samma sak i de här två fallen. För en fysiker så kollar man bara att det här uppför sig som det borde. Medan matematiker kan ägna väldigt mycket tid åt att försöka hålla reda på minustecknet i mellansteg. Så ska vi öva här på kopplat till verkligheten, att du vet hur det ska vara. Så plottar vi det här på en grafritande räknare eller i matematika. I matematika kan jag lösa den här för få två lösningar, en positiv och en negativ. Tar vi den negativa, stoppar in v 0 lika med minus 1 meter per sekund till exempel. Så plottar vi den här funktionen. Då ser vi att negativ betyder partikeln på väg åt vänster. Och mycket riktigt så avtar beloppet. Det vill säga den blir mindre negativ när tiden går. Och det är en deceleration. Medan för den positiva lösningen är det inga överraskningar. Det kan vara värt att påpeka att udda potenser av hastigheten skiljer sig från jämna potenser av hastigheten som plockar bort minustecknet om det var ett. Medan det här håller reda på minustecknet om det fanns ett. Så Nu ska vi ut läget S. Det är definitionen av V. Så Nu gånger vi upp till T så att säga. Det här är en minnesregel för att kunna integrera. Integralen av högerledet är bara S. Så Det här är vår sökta funktion av tiden. S av T. Så nu stoppar vi en v från förra sidan, i vilken av formerna du nu föredrar. Jag föredrar den här. Och Då får vi flytta ut konstanten v Och Vad är integralen av den här funktionen? Ja, Vi kan likna det som förut att allt det här är en potens minus en halv. Och nu är det här snarare som vi gjorde tidigare. Det här åker upp dit. Den här halvan tas ut av den här halvan. Men nu är det också en inre derivata. Inre derivatan av det här uttrycket. För det här är en sammansatt funktion. Är det här så vi måste jag dela med inre derivatan om vi påstår att vi är klara så kan vi nu bara testa och derivera det här med avseende på t och se att du får det här integranden. Nu stoppar vi in t först och sen t lika med noll. Så stoppar vi in t får vi det här. Halvan tog ut tvåan. 1 av en och kvadrat tog ut det där. Men återigen, och många är fel på att t lika med 0 ger faktiskt ett bidrag. Roten är 1 är förstås 1. men jag har skrivit det för att poängtera att den här termen kommer bara från att stoppa in t lika med 0 här. Och vi ser att vi hade inte kunnat vara utan den här termen. Därför att när t lika med 0 så ska vi få att hela det uttrycket ska bli noll, som vi krävde. Med andra ord, primitiva funktionen, som ibland kallas antiderivatan, det här, den är inte noll i teleka med noll. Men integralen är noll i teleka med noll, enligt uppgift. Och Därför är så pt med den här systematiken att göra så här. Då kommer du skriva in rätt gränser här och släng inte bort några saker i mellansteg. Om du skulle råka göra det kan du hitta det genom en rimlighetsanalys som jag gjorde här. Kolla vad som händer i teleka med noll, att du får det du väntar dig. Och det här sista steget i matematika ser ut så här. Det var att utföra integral av v. Så blir det det där. Och som sagt det var implicit att k var positiv och här är också antaget att v vi är positiva t.